Allting började med TV3. Man vill ju så gärna förstå varför och hur det kunde gå så snett. Vi var grannar, han och jag bevittnade hans uppväxt och allt det hemska han gjorde. Pappa, får jag se på fotbollen? Ja. Men snälla pappa, jag är faktiskt 12 år. Nej, sa jag ju. Hans far var ju helt bestialisk. Han var nu märkt för livet av denna totala förnedring. 666, the number of the beast, inbränt i hans unga psyke. Pappa, det är ett spöke inne på mitt rum. Är du dum i huvudet? Det finns inga spöken. Gå och lägg dig. Men hans far gjorde ändå så gott han kunde. Men nu får det vara nog. Min katt har gått bort. Ja, det var kanske onödigt att katten skulle dö. Men det är ju bättre än att jag slog på dig, va? Vad fan är det att böla för? Det var ju bara en katt. Det är ju döda djur i köttbullarna du äter också. Det var nu som det hände. Han blev fullständigt sinnessjuk och ondskan kontrollerade hans hjärna. Sen fanns det verkligen ingen återvändo. Men det hemskaste som han någonsin gjorde, det var många år senare när vi i vanlig ordning satt hemma hos mig och tog oss några glas. Vi var unga. Intet ont anande om vilddjuret som bara väntade in i hans sjuka hjärna. Väntade på att gå till attack. Ja, men om man skulle käka 5 stycken. Man börjar med 5 och sen vilar man lite, så skulle det funka, eller hur? Och skulle ta en i timmen, i 24 timmar. Så 24 Big Mac, det tar ingenting. Men man får ju inte gå på toaletten, Man ska ju fan spricka om man inte går och bronsar när man äter så mycket. Men fan, du är helt jävla dum i huvudet. Det är klart det skulle gå. Men om man kräker upp alltihopa igen, då vad händer då? Ja, då har man ju förlorat. Men vad vinner man då? Äran. Gratis Big Mac i resten av livet. Men jag tror man vill ha längre för man äter 24 stycken på 24 timmar. Du är ett jävla dum huvud, det är klart. Men vad tror man vill ha det? Man har 24 stycken på 24 timmar. Varför inte? Förr eller senare blir man väl hungrig igen, för fan. Nej, jag tror inte du skulle vara så jävla sur. Men du är ju fan helt jävla dum i huvud. Fan, varför ska det alltid vara så här? Men vadå? Han är ju det. Han är ju fan helt jävla dum i huvud. Han fattar ju ingenting. Ja, men vad fan, det är inte det jag menar. Jag menar på att vi måste hitta på något kul ju. Vi gör ju ingenting. Vi bara sitter här och super ju. Ja, men vadå? De har inte så jävla kul i uländerna heller. Nej, men det kanske är just det, va? Att vi har det för bra. Kolla på detta jävla överflödet vi har här. Vi måste lida lite så att man kan må bra sen, liksom. Men vadå för fan? Vi kan väl inte fixa någon tsunami på beställning? Men vadå tsunami? Vem fan? Det är ändå bara en massa pedofiler som åker till Thailand och knullar runt. Det är ingen som bryr sig om dem ju. Jag gör inte det i alla fall, nej. Men lite riktigt lidande kan det skulle vara på sin plats. Ja, för fan! Vi snurrar flaskan! Så den det pekar på. Han ska få lida riktigt jävla med. Ledsen, Jonas.
Det blir du som får ta straffet. Nu pekar ju på dig. Ja, men vad fan, det är ju botten man går efter. Fattar, visst är det inte eller? Okej, men vad ska jag göra då? Vi köper en dödkoga, Johan. Fan, vi knullar i löven och får AIDS. Fan, inte mer än rätt. Fy fan, vad dålig människa du är. Du ska aldrig mer få bestämma någonting. Det var det fjolligaste jävla straff jag har hört. Det ska ju vara något riktigt för fan. AIDS, det kan väl vilken jävla bög som helst få. Han ska ju lida ordentligt. Vad fan ska det vara då? Det ska vara ett straff som heter duga. Det allra hemskaste. Något som alla ska få veta och kommer hata dig för. Som kommer bli hatad av hela svenska folket. Du ska få fånga kungen och knulla honom i röven. Ja, fan, alla hatar ju redan kungen, fattar du väl? Skulle man knulla kungen skulle man fan bli en hjälte. Alla vill ju se honom dö. Vad fan, finns det ingen jävla patriotism i det här landet? Vad fan, Astrid Lindgren då? Men, hallå. Alla vet ju att Astrid Lindgren är död, men vad fan? Jag vet det, vet inte du. Ja, men vad fan gör det? Det är väl bara att gräva upp skiten och knulla på kärringjäveln. Ja, och så säljer vi det till TV3 sen. De köper ju vad skit som helst. Men så kan man inte göra. Astrid är också en människa. Ja, vad fan, om du vill vara med oss, då får du väl fan gå med på våra regler också. Ja, så här med facit i hand är det ju lätt att se att han var helt störd. Men vi var ju unga då. Fan, du kärringen? Hon var ju kremerad. Men vad fan gör vi då? Vi spelar stoftbullen. Vadå? Eller rungstoft menar jag. Ja, fan, det är skitbra. Hur spelar man det? Det är skitlätt. Han och jag runkar på stoftet, sen får du käka upp det. Ingen pardon. Men det är väl inget roligt? Det är inte meningen att det ska vara roligt. Det är meningen att det är ett straff till dig för du är mång... Eller är det för att du har förlorat spelet? Häll ut askan nu för fan. Häll ut askan på golvet. Det är skitbra. Vad liten är. Är det hela Astrid? Åh fan! Åh fan, håller du på? Vad fan, kunde du inte hålla dig eller? Vad fan då? Nu är det fan min tur. Vadå? Måste jag? Men vad fan, nu förlorar du! Vad fan, nu är man med i läget, då får man fan tåla stegen. Det är det du får göra nu, du får tåla stegen. Tänk på något gott att käka för fan. Fy fan, vad äcklig du är. Du är så jävla äcklig, Jonas. Det är inte fort längre. Du förlorar dig. Tänk på något gott att käka för fan. Alla kommer att hata dig. När det har visats på TV3. Du kommer fan vilja döda dig, Jonas. Fy fan, vad du är äcklig. Är du för fan igen? Fattar du vad du har gjort? Fattar du? Nu ligger Astrid Lindgren i din mage. Och bara väntar på att bli sketad. Fy fan. Det är svårt att förstå hur han kunde äta upp Astrid. Men han var ju fullständigt sinnessjuk. Det var ju inget som vi förstod då. Det förstod vi först långt, långt senare. Här är Jonas! Du, de här ni jävel, de har sett allt vad de gjort mot Astrid på trän. Som nu jävlar, nu ska du få ditt straff. Nu kommer det inte undan. Ja, det var ju hemskt att det skulle behöva sluta så här. Men man kan ju bara inte låta som total ondska gå obestraffad. Det är ju någonting som bara måste utplånas från jordens yta. Ja, det var länge sedan. Han har nog bättre än han är nu. Tror jag.